Så välkommen till den här stunden med dig. Sätt dig på ett skönt sätt. Tillåt dig att få vara riktigt bekvämt. Tillåt dig stöd bakom ryggen. Och blunda gärna om det känns naturligt och bekvämt. Börja med att lägga märke till de delar av kroppen som har kontakt med stolen eller fåtöljen, soffan, där du sitter. Känn stadigheten av att bli buren. Känn din rygg som får stöd. Känn benen. Och tillåt dig att bara få vara en stund. Bara få vara med dig och du behöver inte ändra någonting. Lägg märke till att kroppen andas. Magen kanske blir lite större på inandningen och sjunker ihop på utandningen. Du känner andningen även i ryggen. Känn dina armar. Tillåt dem att få vara tunga, mjuka, avslappnade. Just nu behöver inte de göra någonting. Dina händer behöver inte hålla i någonting. Du bara landar. Landar in i dig. In i den här stunden. Och vet att du genom att du tar kontakt med dig och tar fokus in i din kropp så fyller du på energi till dig och du slipper läckaget som blir av att ta fokus utanför dig. Känn andningen. Märk rörelsen i magen. Hur magen blir större när luften kommer in. Och magen sjunker ihop på utandningen. Ta uppmärksamheten till dina axlar. Och bara lägg märke till hur det är där just nu. Tillåt avslappning. Tillåt att axlarna sjunker ner. Just nu behöver du inte bära någonting där. Känn hur det är i nacken och huvudet. Ha uppmärksamheten i ansiktet. Känn pannan, ögonen, kinderna. Käkarna. Och hela tiden andas kroppen. Allt djupare och allt långsammare.
här en stund utan prestation. I bara vila. Bara ett sätt att ta kontakt med dig själv. Och de muskler som du fokuserar på får automatiskt en lite högre grad av avslappning. Så du kan känna ansiktet igen. Känn pannan. Och kinderna. Och käkarna. Och lägg märke till hur det är i bröstkorgen just nu. Och i magen. Se om du kan tillåta dig att vara så som du är just nu. Oavsett om du hittar spänningar eller värk eller smärta eller upplevelser av känslor i kroppen. Det är okej. Låt det få vara så. Bara andas. In och ut. Och känn kontakten med det du sitter på. Känn hur du blir buren. Och stöttad. Och andningen. Rörelsen i magen. Avslappningen i pannan. Kontakt med benen. Kontakt med stolen eller det du sitter på. Och rikta ett tack till dig själv för att du har tillåtit de här minuterna av kontakt med dig. Ett tack till dig för att du möjliggör mer avslappning, mer påfyllning av energi. Och så ta ett djupare andetag. Och börja röra lite på fingrarna. Snurra handlederna. Rulla tillbaka axlarna. Sträck på kroppen. Och så öppna ögonen. Och du är redo för nästa stund i dagen.